God morgon på er från världens tröttaste tjej. Alltså, ser ni hur sliten jag är? Vi ska gå en promenad med Hugo som sover. Alltså, riktigt. Idag är tisdag den 2 augusti och vi ska gå på en promenad, så pratar vi lite mer sen. Klockan är 9:15 och jag har kommit in nu från promenaden. Vi var ute i typ 20 minuter, så det var en bra morgonpromenad för att vara mig och Hugo. Jag håller på att stå och göra frukost, jag har precis rostat en liten macka. Idag som sagt är det tisdag och på fredag åker jag och Ida till Malmö, för vi ska ju på Big Slap. Så Ida och jag tänkte ses idag för att planera vad vi ska på oss. Tanken var att jag skulle till Ida idag och att hon kör hit mig med resväska för jag ska låna av henne. Och att vi sen imorgon ses här hos mig för att planera mina outfits. Men vi får se hur vi gör lite. Jag ska i alla fall ut till Ida sen när typ Oscar har slutat, eller när han ish är på väg hem, så att Hugo slipper vara själv så länge. Och så ska vi planera lite outfits inför Malmö helt enkelt. Vi ska inte bara ha med oss outfits inför Big Slap utan även på dagarna, för vi kanske vill sightseeing på lördagen till exempel, och innan vi åker hem och så. Så får vi helt enkelt se hur vi gör. Men vi ska planera lite outfits i alla fall, så det är det som är planen för idag. Jag tänkte att ni kunde få hänga med på det, för jag tror, om jag ska vara ärlig, att det är ganska många som skulle uppskatta att se det. Jag har nog bestämt mig för att ni faktiskt får en vlogg från Big Slap. Ida kommer ju att vlogga, så att ni kommer att ha två vloggar att se. Men jag har pratat faktiskt med ganska många av er som har gett mig lite råd och tips, för jag frågade er på Instagram om ni vill att jag vloggar eller inte. Och det var jättemånga av er som skrev att om inte för oss, vlogga för dig själv, för att det är liksom en upplevelse. Och som sagt, jag kommer inte att vlogga på Justins världsturné, för att det är en dag som jag har VIP-biljetter till, och jag kommer inte att vilja lägga tiden på att filma det, utan jag kommer att kanske filma något klipp med mobilen, men jag kommer enbart fokusera på mig själv. Jag ska ändå få gå backstage, så det är en dag som jag vill uppleva enbart för mig själv. Jag har lagt så mycket pengar på det där och vill inte spilla den tiden på att filma en massa, utan det vill jag ha som ett minne för mig själv. Så därför tänkte jag att då kan jag absolut filma på Big Slap när det var så pass många som faktiskt ville se det. Men nu tänkte jag bara sätta mig och käka lite frukost, och efter det så ska jag göra min hudvård, och sen är det dags att börja jobba, för jag ska redigera en video till er. Hörrni, jag har börjat kolla på en ny serie på Netflix som heter Manifest. Ja. Den handlar om ett flygplan som åker iväg 2013 och landar 2018. Men de på planet har bara upplevt att det tog 3 timmar, medan de hemma i USA har upplevt att det har gått 5,5 år. Så det är liksom ett mysterium om hur, alltså vad som har hänt liksom. Den är jättespännande, kan verkligen rekommendera. Jag såg den här, alltså en trailer på TikTok för flera månader sedan, alltså när den kom ut. Det kanske inte var flera månader sedan, men veckor sedan i alla fall. Och sen så fick jag upp den dagen som jag fick upp den igen, dagen som jag avslutade bron. Jag kollar klart på den nu. Och då kände jag att det var ett sign att börja kolla på den serien. Så den ska jag se nu. Så jag är på avsnitt 6. Tänkte kolla på det medan jag käkar min lilla macka. Jag har redigerat klart en video till er som kommer på söndag. Så skönt att det är klart. Jag har gjort min hudvård, tagit bort plåstrarna. Nu ser ni min hy lite mer. Jag tänkte faktiskt sminka i ordning mig nu, för att jag ska ändå greja idag. Jag har nämligen fått ett paket till ICA. Jag har beställt världens snyggaste jumpsuit som kommer från Pull & Bear. Jag såg den på Linn Ahlborgs TikTok för någon månad sedan, och den har varit slut i lager fram tills typ nu. Och nu har den fyllts på och fanns i alla storlekar när jag beställde. Så nu beställde jag den faktiskt. Och hoppas att den kommer passa. Mango har en typ identisk. Den är jättelik. Men jag tyckte faktiskt att den här var lite snyggare. Dels för att det var lite flared i benen, lite bootcut. Och färgen var lite mörkare. Jag tyckte den var bara mer liksom som jag vill ha en denim, alltså jumpsuit. Så den har jag beställt och jag är jätte exalterad. Så jag vill verkligen hämta ut den på en gång. Och det tog typ bara 2 dagar att få det här paketet. Så jag är svintaggad. Jag beställde i söndags och den skickades redan i måndags. Alltså på morgonen tidigt. Så jag är svintaggad. Så nu tänkte jag bara
smink i ordning mig lite grann så jag känner mig lite fräsch. För att om jag ska vara helt ärlig så känner jag mig väldigt ful just nu. Mitt självförtroende är i botten. Det är liksom en blandning av att min hy kaosar och att jag inte har färgat mitt hår på länge. Det är helt liksom dassigt, gult, ja ni fattar. Och bara, ni vet så här, sommaren börjar lida mot sitt slut. Jag har saker att göra och vill bara känna mig snygg. Så lite smink får hjälpa där faktiskt. Det är helt okej vissa dagar. Jag har sminkat klart mig nu och jag bytte bara till en svart t-shirt. Jag har på mig kostymbyxor bara. Det är relativt varmt, alltså 20 grader typ, så att jag behöver inte ha stickat tröja. Det är dessutom sol så att jag kommer väl svimma av värme, mest troligt. Jag ska som sagt gå till ICA nu, hämta paket och handla lite frukost. Och till lunch så tänkte jag göra korvstroganoff, för jag ska ju iväg sen, så då har Oskar även där ikväll och sen matlåda imorgon. Så det blir superbra. Nu drar vi. Mitt paket som jag är så jävla exalterad över. Och så blev det lite smått och gott. Lite yoghurt, lite bröd, banan, mjölk. Nu saft till Oskar. Okej, det var så in i helvete varmt ute. Herregud, jag måste verkligen ta på mitt par shorts så länge. Okej. Vi ska öppna mitt paket från Pull & Bear. Jag beställde faktiskt en bandeau-topp och en vit. För att kunna ha till typ kostymbyxor om jag vill ha ett kostymset. Här har vi den. Men en vanlig ribbad. Den var typ lite som manchester för att den var väldigt annorlunda i tyget. Men jag tror den där kan bli bra, den var billig. Sen har vi skönheten. The one and only. Dressen alltså. Oh my god, jag måste ju testa den här på en gång. Den är så jävla snygg. Jag gick upp en storlek till en storlek S på den här för att det stod att den var liten i storleken. Och jag ville ju att den ska sitta tight men ville inte att den ska liksom vara för, alltså för liten. Så jag gick upp en storlek och hoppas att det passar. Är vi redo? Okej, så här ser den ut. Alltså jävlar vad snygg den är. Oh my god, jag vet inte, alltså det är så dåligt ljus här inne nu för att, vädret. Det här är typ det snyggaste jag har på mig, den är faktiskt lite liten. Jag har en storlek S och den sitter jättetajt i musen och väldigt tajt så här runt om. Men den är super stretchig, så jag kommer inte att skicka tillbaka den och beställa en storlek M. Utan jag tror att den här kommer töja sig lite grann, det känns som så på materialet. Däremot skulle jag väl kanske rekommendera att gå upp två storlekar. Alltså för att den är väldigt tajt så här i armarna. Alltså den är så snygg i benen också. Den var verkligen inte för boot, alltså för mycket bootcut, verkligen inte. Är det här en outfit eller till Big Slap? Den ska 100% med till Malmö i alla fall. Klockan är 12:15 och jag tänkte laga lite lunch nu innan jag ska gå ut med Hugo igen. Vi var ju ute typ 9:30. Så han klarar sig lite till. Nu tänkte jag göra lite lunch som sagt. Jag ska göra lite korvstroganoff. Alltså ICAs korvstroganoffs recept tycker jag är bäst. Sen brukar jag köra lite eget, alltså lite egna kryddor. Ibland har jag i köttbuljong ifall jag vill ha lite mer smak av det. Så att jag brukar bara utgå från ett recept och köra på. Så jag ska bara diska den här stekpannan och sen kör vi. Och jag ska fortsätta kolla på min serie. Alltså den börjar bli så jävla spännande. Och jag trodde typ inte att jag skulle tycka att den var så bra. För ibland när man ser typ trailers och sånt på TikTok så brukar det vara skit, verkligen. Men jag är ändå på avsnitt 6 så jag har ju verkligen gett en chans. Okej, den här skillnaden är brutal just nu för att jag igår så skrubbade jag bort så mycket som möjligt av min gamla bus eftersom att jag ska lägga en ny bruntan sol typ imorgon. Och jag hade ingen foundation som passade mig för att nu använder jag ju bus hela tiden så typ alla mina foundations är i en lite mörkare färg så att det ska matcha. Men jag har varit ute med Hugo nu i alla fall, sen är kisset. Och nu ska jag sätta mig och göra klart thumbnail och lite så till den här videon som ska ut. Och sen ska jag
typ börja bege mig mot Ida tror jag. Så jag tänker att vi kan ses sen när jag drar mot Ida. Vi ska ut till Mall of Scandinavia men jag inte sa det. För att fixa lite, ja, vi båda behöver lite nytt smink och lite nya produkter och så inför vår resa till Malmö helt enkelt. Så det blir bra. Nu drar jag mot Ida. Min tunnelbana går om typ 10 minuter. Jag får se om jag hinner den, annars så går den om typ 15. Jag slängde bara på mig en liten tröja. Den här väskan. Klockan, oj vad motljus det blev. Klockan är 6, nu kommer mitt larm att ringa här när som helst. Vi har suttit i Idas garderob i flera timmar känns det som. När kom jag hit ens? Alltså, nej men alltså vi har kollat outfits. Och nu ska vi göra oss i ordning för att dra till Mos och käka någonting. Jag ska köpa skoinlägg, heter det så? Ilägg, vad fan heter det? Ja. Men gud vad mörkt, måste jag sitta så här som en galning? Och sen, du skulle köpa något iPhone-skal. Alltså det är ju paj. Det är liksom helt, det men är mitt, och det var så äckligt så jävla länge. Jag måste ju också köpa något nytt för att jag kan ju inte ha den fula. Sen måste jag också till Sephora och köpa en ny foundation. För min är snart slut och de jag har matchar typ inte helt med min bus. Men jag tänker att vi kan ses när vi är på G. Det här ser jättetort ut. Våran middag. Nej, alltså, det här var ju inte så fint. Mukbang. Vi sitter på Vapiano och väntar på vår mat. Vi beställer kaffe nära. Vad gjorde jag nu? Tog jag bort min beställning? Alla italienare grinar. Åh nej. Det är för fan. Men de kommer med. Vi ska i alla fall käka här nu. Sen ska vi Sephora. På din sko eller vart man nu. Jaha. Jag bara, vad fan ska jag köpa på klipparna? Och sen kanske hinna in på typ Sara. Ida då köpte alltså, ett nytt skal. Alltså det här är så äckligt. Ja, verkligen. Moa bara, är det verkligen samma? Nej, alltså jag trodde typ att det var lite brunt runt om. Nej. Men det är ju verkligen smuts. Nej, alltså du fattar, ja men du vet när jag har den i alltså, bakfickan på isen och sånt. Ja, fy fan. Ja. Hejdå. Ta på tiden. Okej, jag köpte en ny av min favoritfoundation, Kat Von D. Eller ja, det är ju inte hon som äger märket längre, så ni behöver inte cancel mig. Den här, oj. Alltså, den här vill jag verkligen ha till Big Step för att den är lite mattare, så den håller ganska bra. Eller, väldigt bra. Sen köpte jag ett nytt pigmentserum från La Roche. Det här har jag använt, alltså jag kanske använt typ 3-4 stycken förpackningar av den här. Det här ser ut. Den här är jättebra om man har acne R. Alla mina R försvann inte, men de blev mycket, mycket mindre synliga. Och jag blev jämnare i min hudton. Alltså inte bara för acne R utan bara överlag. Den är jättebra. Och sen en ny, ja just det här fick vi med. Om du vill ha. Doftprov. Vi käkade ju på Vapiano. Alltså så jävla dumt, vi har ju redan där. Ja, men... Det där är ju redan problemet. Ja alltså för grejen att... Först så beställde vi en varsin, vi beställde båda två carbonara med pennepasta. Ja alltså vi kan ju klargöra, vi fattar ju. Synas? Vi fattar ju så här, vill man beställa, oh, nice. Eller vill man äta god pasta, då kanske man inte ska åka till Vapiano i Malmö Scandinavia liksom. Men nej. Vi ville bara ha snabb middag och deras bröd är så gott att jag dör. Men först så fick vi fel pasta som dessutom var kall och helt liksom, vad säger man, ihopklippad. Och så smakade vi på Idas och den var, tyckte jag var god. Sen fick jag min för att vi böt eftersom att jag fick fel. Alltså den var så äcklig. Det gick alltså, inte att äta den. Alltså jag slängde. Det nej, det var inga ägg och det var bara klumpar av parmesan och jättemycket basilika eller vad fan det är för grönt. Jag vet inte om det var bara parmesan eller om de hade typ blandat ut parmesanen med någon annan slags ost. Ja, det var bara alltså. Ja, det smakade så jävla konstigt. Alltså jag vet inte om det var att de liksom blev typ så här stressade för att de gjorde fel och så bara slängde de ihop något så blev det åt helvete. Ja, eller om du helt enkelt var olika kockar. Ja, men det för var det var bara inte okej, gott. Alltså. Nej. Det var väldigt dyrt att äta. Nej, nej gud, alltså vi lämnade en hel tallrik och det är sån ångest att behöva lämna så mycket mat, men alltså det alltså, gick inte att äta. Nu var det ju det typ var. Tur att vi fick den andra så pass senare än den andra så vi kunde liksom dela, men ändå. Alltså verkligen.
Men vi fick lite shopping gjord i alla fall. Så nu är vi typ safe for Malmö. Influencerstilen. Vi har fått lite shopping gjort i alla fall. Tack för du list, det är avskickat. Nu ska Ida köra hem mig. Varför stannar så långt ut? Oj. Och imorgon så är det vilken dag? Onsdag. Och då är det dags att typ börja packa lite. Så vi ses kanske imorgon då. Jag tror vi gör så ändå. Så puss och kram så länge. God morgon på er. Det är dagen efter och tanken var att jag skulle fortsätta den här vloggen idag. Men den blev ändå 15 minuter så jag tänker att det kommer bli alldeles för långt om jag vloggar även idag. Så jag tänker att jag avslutar den nu. Som sagt, jag hoppas att ni tyckte om den helt enkelt. Om ni gjorde det så får ni jättegärna trycka på en tummen upp och jättegärna prenumerera på kanalen så skulle jag bli superglad. Nästa vlogg vi ses i så... är det Big Slap. Så himla roligt. Jag hoppas ni ser fram emot det. Glöm heller inte att följa mig på Instagram. Jag tänker att jag kan uppdatera lite mer där om våra outfits och sånt. För det blev inte så mycket sånt i den här videon. Men jag tänker att jag kan uppdatera i alla fall lite om det. Och vi hade tänkt att göra någonting kul på vägen ner till Malmö på fredag. Så följ mig på Instagram så missar ni inte mina stories. Och vad som komma skall helt enkelt. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att ni är bäst. Puss och kram. Hejdå.